Det är vi som är SSK, den socialdemokratiska studentklubben här på Stockholms universitet. Vi är en del av den svenska och internationella socialdemokratin som tror på människans lika värde och frihet, feminism, demokrati och antirasism. I och med att vi är en studentklubb så intresserar vi oss av frågor med lite mer studentkaraktär. Bostadsfrågan är väldigt viktig, där vi kräver fler hyresrätter till rimliga hyror. Vi kräver även bättre villkor för studielånet. Och vi kräver även att Stockholms universitet bekämpar den psykiska ohälsan bland studenter. Vi ses varje vecka och har föreläsningar, diskussionskvällar, debattkvällar. Ibland ses vi bara och tar en öl eller annan valfördryck på någon pub. Men utöver det så består mycket av vår verksamhet också av påverkansarbete där vi försöker påverka samhället och politiken i stort. Till exempel genom att skriva debattartiklar, motioner eller ha representanter i olika beslutsfattande organ. Det är enkelt och gratis att gå med i SSK. Du gör det genom att gå in på studenten.se/bli-medlem. Du hittar vår nästa aktivitet på vår Facebook-sida. Länken dit och till studenter hittar du inlägget till den här videon. Gör som Olof Palme en gång gjorde. Gå med i SSK och kämpa för ett universitet för de många.